Då ska vi se. Är x lika med minus 3 en lösning till den här ekvationen? Ja, då får vi sätta in x lika med minus 3 här på vänstersidan. Räkna ut vad resultatet blir. Och likadant på högersidan. Så jag får att vänsterledet är lika med minus 4 minus minus 3 här. Lika med, det är minus 4 plus 3. Minus minus blir plus. Och minus 4 plus 3, det är minus 1. Och högerledet då, vad är det? Då sätter vi in minus 3 där. Minus 3 plus 1 genom 2. Det blir alltså minus 2 delat med 2. Minus 2 genom 2, det är minus 1. Så vänsterledet är lika med högerledet. Alltså är x lika med minus 3 en lösning eller en rot till ekvationen.